År 2050 ska Sverige inte ha några nettoutsläpp av växthusgaser i atmosfären. Det är ett av världens mest ambitiösa klimatmål. Vägen dit är beroende av smarta och effektiva energilösningar. En utveckling som stöttas av statliga Energimyndigheten. Det behöver hela tiden bli bättre, mer kostnadseffektivt, mer energieffektivt, mer miljöanpassat. Så att det sker hela tiden en utveckling mot ännu bättre system. Vi har alltså ett ganska stort anslag för både forskning, alltså grundforskning, för teknisk utveckling och för innovationer. Vi kan finansiera grundforskning hela vägen och ju närmare man kommer marknaden desto mera behövs det att näringslivet också är med och finansierar. Men det är de möjligheterna vi har. Vid reningsverket i Finspång pågår just nu ett projekt som delvis är finansierat med anslag från Energimyndigheten. Här har ED Biogas utvecklat och konstruerat en egen biogasreaktor med extremt hög verkningsgrad i jämförelse med konventionell teknik. Anders Eriksson är processansvarig för den unika tekniken hos ED Biogas. Vi använder väldigt lite av den energi vi utvinner ur gasen för själva processen. Och det där hänger samman med att vår biogasreaktor inte behöver speciellt mycket energi för att undvika att det slam som kommer in i reaktorn sjunker ner till botten. Normalt är att någonstans mellan 20-50-60% kan försvinna i själva processen. Men vi har en omrörare i den här som gör att vi håller slammet flytande så att det inte sedimenterar och kan avge sin gas med hjälp av en liten elmotor som är på mindre än 130 watt. Och då ska man veta att den här omröraren är faktiskt väger 7 ton som ligger i den. Vi gör också en annan sak. Vi värmer allt slam innan det kommer in i processen. Och vi torkar det väldigt hårt. Så det är mycket liten vattenmängd som vi behöver värma jämfört med konventionell teknik. Utmaningen för ED Biogas har varit att minimera energiåtgången i processen. Resultatet är att man klarar sig med cirka 15% av producerad energi, vilket är en kraftig reducering jämfört med konventionell teknik där uppemot hälften av energin försvinner. Den här biogasen har vi valt att använda som bränsle för en mikroturbin. Och en mikroturbin är egentligen en flygmotor som driver en generator för produktion av elektrisk ström. Och samtidigt så får vi varma rökgaser som vi kan använda för att värma dels den värme vi behöver till processen, det värmevatten vi behöver hit, men även för att värma de lokaler som finns här på verket. Det befintliga reningsverket och våran lokal. Den närproducerade energin är dock inte bara förbehållen reningsverk som i det här fallet. ED Biogas egenutvecklade biogasreaktor är fullt skalbar, vilket ger stora möjligheter att skapa lönsamhet i liten skala i många olika sammanhang. Alltså på jordbrukssidan så har man dels problem att få ekonomi i anläggningar därför att de blir ofta väldigt stora. Och det innebär ofta att man slår sig ihop i flera jordbruk och man har transportkostnader för att bli av med avfallet. Vilket gör att en stor del av den energin som vi producerar faktiskt går till spillo på vägen. Sen har vi slakterinäring, vi har fiskodlingar. Egentligen alla som på något sätt producerar ett organiskt avfall måste ju också ta hand om det organiska avfallet. Och det bästa sättet att göra det på är ju att röta det till biogas.